Jag studerar socialt arbete. Jag studerar statskunskap. Jag studerar journalistik. Jag studerar socialpsykologi. Jag studerar sociologi. Jag har inte riktigt koll på vad jag vill bli. Jag vet att jag vill skriva. Något analytiskt för någon tidning som inte skulle få utkomma allt för ofta. Mest tycker jag bara om den kunskap jag får här på Sossocom. Jag valde Sossocom för att det är på svenska och för att jag ville studera sociologi. Jag har varit nöjd med studierna här. Jag tycker om att undervisningsgrupperna är små och det känns som att man får nära kontakt med föreläsaren. Jag vet inte vad som händer efter Sossocom. Jag är helt säker på att jag får jobb, men jag vet inte inom vad. Kanske det är också en fördel att det jag studerar kan användas till så mycket. Det bästa med att studera här, förutom förstås undervisningen, är att det är som en liten familj. Alla känner alla. Det är så pass litet att man kan gå och tala med någon, men det finns också alltid någon ny. Jag tycker om att alla är så öppna och fördomsfria.